som det blir det. Och det var länge sedan det blev det. Jag vet inte om det skulle vara med det. Ja, det som inte du vet att det är med Mike och sådär. Och det var länge sedan det blev det. Jag vet inte om det skulle vara med det. Men det är som det blev det.
hade som inte du vet att det är med att man kan inte göra sådär. Och de här ledet som tryggen heter, jag vet att det skulle vara med det. Aha, vilket som vet med det? Ja, men vet du vilket som är med i livet nå?
jigging up. Ja, det som gick du vet att det är med marken TV och sådär. Jag vet inte hur skulle vara med det.
Ja, det är så mycket du vet att det är man kan inte göra sådär. Och de här livet som trycker ner dig, jag vet att det skulle vara med det. Men ja, det är så mycket du vet att jag ser att du med det. Aha, det som vet med det. Thank you.